Nej, men god dag och hej på dig och välkommen till kursen webbutveckling med HTML och CSS. Jag heter Christian Olsson och tänkte förklara lite grann vad ni kommer att utsättas för i den här kursen och lite grann om hur kursen är upplagd och hur det funkar på det stora hela. Den här kursen kör jag tillsammans med i mitten min kollega Stefan Nilsson som kommer att ha hand om typografibitarna. Patrik Bernardsson till höger som kommer att ha hand om de flesta inspelade moduler. Och dessutom så kommer ni att träffa på Emily Schagerholm som hjälper till på handledningar och så vidare. Så oss fyra är det ni kommer att träffa på genom den här kursen. Stefan kommer inte att träffa live skulle jag inte tro, men oss andra kommer ni att göra det i alla fall. Så målet med den här kursen är att vi ska helt enkelt lära oss HTML och CSS. Det är en grundkurs i hur HTML och CSS fungerar. Vi kommer att kika på hur HTML fungerar, hur man semantiskt bygger upp sidor. Vi kommer att komma in på stilmallar, alltså cascading style sheets. Vi kommer att kika på hur det funkar också och hur man kopplar sin stilinformation till sin HTML-sida för att få att det både ska se ut som man vill och för att det ska semantiskt fungera som man vill. Kommer att kika på hur olika webbläsare gör för att rendera, det vill säga rita ut den webbsidan som man har kikat på. Kursen i sig skulle vi kunna säga handlar om de här tre sakerna. Vi börjar med HTML. Vi kommer att lära oss hur HTML är uppbyggt, för det är ju trots allt det som vi använder för att skapa våra webbsidor, för att skapa informationen som finns på webbsidan. Hur funkar det och vad finns det för syntaxregler och så vidare vad det gäller HTML-biten? Vilket leder oss till nästa del, stilmallarna eller CSS:en. CSS:en använder vi för att få saker och ting att se ut på det sättet som vi hade tänkt oss. Det är det vi använder stilmallar till. Tredje delen handlar om att kunna testa och anpassa HTML och CSS för att få det precis på det sättet som vi hade tänkt oss. Så det är de sakerna som det kommer att handla om. Kursen i stort är uppbyggd av 8 stycken moduler. Vi har 4 stycken checkpointuppgifter och en examinationsuppgift med tillhörande processanalys. Modulerna kommer jag alldeles strax att gå igenom vilka moduler det är och vad vi kommer att lära oss. Och ungefär så har vi 2 stycken moduler och sedan kommer en checkpointuppgift. Och sen när man har gjort alla moduler och alla checkpointuppgifter är godkända och klara så öppnas examinationsuppgiften gjort. Den öppnas upp. Så på det sättet så kommer kursen i sig att fungera. Vi kan väl ta och kika lite närmare på modulerna för det är ändå därför vi är här. Första modulen är en introduktion till HTML. Vad är det för någonting? Hur funkar HTML och så vidare? Det kommer vi att kika på i den första delen. Sedan så kommer vi att kika lite mer på verktyg och sånt där som man använder sig av för att skapa webbsidor. Efter det där så kommer den första checkpointuppgiften in i bilden. Sedan efter det så kommer vi att väva in lite mer om CSS i den tredje modulen. I den fjärde så fortsätter vi CSS-resan med att prata om typografi. Och där kommer ytterligare en checkpointuppgift in. Efter det där så är det olika semantiska saker och felsökning och sånt där. Och en checkpoint på det. Och så avrundar vi det med att göra sidan responsiv. Och sen så kommer lite tips och tricks på det där och så en checkpointuppgift. Så där är modulerna i kursen gjorda i alla fall. Om vi då kikar på de här checkpointuppgifterna. Så första checkpointuppgiften som ni ska göra är att utgå från en text
och sedan tagga upp den här texten med hjälp av HTML. Andra checkpointuppgiften, då ska vi ta en text, tagga upp den och lägga lite olika typografi på den. Så vi ska byta typsnitt och grejer på olika delar av sidan. Olika rubriker, olika typsnitt och så vidare. Så ni får träna på det där också. Tredje checkpointuppgiften, då kommer vi att fortsätta lite grann med att hantera layouten på sidan. Vi kommer att layouta objekt lite som vi vill. Fjärde checkpointuppgiften, då ska vi se till att vår layout även är responsiv. Efter det är färdigt så kommer vi fram till sista slutliga delen i kursen som är examinationsuppgiften. Examinationsuppgiften i den här kursen är att göra en portfoliosida. Ni ska göra en webbsida. Jag har skrivit här minst 3 sidor, men 2 stycken sidor är det snarare. Ni ska göra en webbplats som består av 2 sidor. Ni kan göra en tredje och en fjärde också för den delen om ni vill. Men 2 sidor minimum i alla fall. Den första sidan, startsidan, kommer att se ut på ett visst sätt. Ni kommer att få, när ni kommer dit i alla fall, kommer ni att få en mockup. Och det är den här mockupen som vi vill att ni ska realisera med hjälp av HTML och CSS. Den ska vara responsiv och så vidare. Den andra sidan är att ni ska göra en processanalyssida. Det kommer lite mer om processanalysen, vad det lider här. Men det är de 2 sidorna i alla fall som ska göras. Du kan designa de här sidorna vad det gäller lite färg och sådana saker lite som du vill. Om du är något speciellt färgtema du vill ha, så visst, kör på det. Hur layouten på sidan ska se ut, där vill vi att ni kikar på hur mockupen ser ut. Det finns några grejer i den här mockupen som vi har lagt dit för att de är lite extra utmanande nämligen. Så det är det vi vill kika på, hur ni har löst det helt enkelt. Den andra sidan som ni gjorde där ihop med startsidan i det här är er processanalys. Den processanalysen som ni ska göra är just en analys av er process. Det är inte en dagbok. Ni ska inte skriva först gjorde jag så och sen gjorde jag så och sen så gjorde jag så där. Utan det ni ska skriva är att jag har gjort så här och så här därför att den här personen anser att det är bäst. Eller jag har gjort så och så på grund av att den personen anser så och så. Vi vill att ni refererar i den här processanalysen. Om ni har lagt till exempel eran meny uppe till höger på sidan. Varför ligger menyn uppe till höger? Vem säger att det är bra att lägga en meny uppe till höger? Om ni har en vit sida med svart text för att maximera kontrasten. Varför har ni gjort det? Vem säger att kontrast är bra att ha på en webbsida? Så vi vill att ni i processanalysen analyserar er process. Inte skriver en dagbok. Att ni analyserar processen och med hjälp av referenser kommer fram till vem som har tyckt si eller så. Att ni underbygger era val som ni har gjort på referenser. Så. När ni gör era sidor så vill vi att allting som ni lämnar in ska vara validerat. Jag har länkar här, de kommer ni säkert att se igen, till en validator som validerar HTML och en annan som validerar CSS. Så, vad är då en validator för någonting? En mycket, mycket bra fråga att ställa sig just nu. Det finns massvis med olika språk man kan programmera i. Man kan göra webbsidor i till exempel C#. Eller man kan skriva kod i C++ eller i C. Man kan skriva Bash-skript. Man kan faktiskt koda
på det mesta olika, i de flesta olika språk faktiskt. Det som är skillnaden är att om du har skrivit till exempel någonting in i C-sharp, ett annat programspråk. Om vi har skrivit någonting där och det är fel, så kommer eran kompilator att säga det är fel på rad 103. Du har missat det och det på rad 102 och så vidare. Du får felmeddelanden hela tiden. Man kan ju bli grinig såklart på felmeddelanden, men man kan också se det som hjälp. Jag har fått hjälp av kompilatorn om att göra någonting. Webbsidor är inte alls på det sättet. När du har skrivit någonting på en webbsida som inte funkar, så kommer webbläsaren att gissa vad du antagligen menade. Och då kommer webbsidan att gissa att du menade nog på det där sättet, och så funkar sidan. En annan webbläsare kanske gissar på något annat, så då ser webbsidan annorlunda ut. Vi vill absolut inte att lämna det till webbläsaren att gissa hur man antagligen menade när man gjorde sin webbsida. Så av den anledningen ska det man skriver vara korrekt. Och webbsidan kommer att funka i vilket fall som helst, för det mesta i alla fall. Men för att veta att det man har skrivit är korrekt, så måste man ta sin HTML-kod och köra den genom en validator. Och den kommer då att säga, det här är helt korrekt skrivet. Eller, du har glömt en grej på rad 44. Eller, menar du så här kanske, eller någonting. Sånt hjälper validatorn till med. Och för att gå händelserna lite i förväg, så kan jag faktiskt meddela det att när ni lämnar in era checkpointuppgifter och examinationsuppgiften, när ni lämnar in dem, så kommer de faktiskt att gå automatiskt genom en validator, så får vi en liten röd eller en grön eller en gul bock på helt enkelt huruvida era filer har validerat eller inte. Det är helt automatiskt, jättebra. Så, validera allting som ni lämnar in, så att ni vet att saker som ni lämnar in är rätt HTML och CSS-mässigt i alla fall. Om ni stöter på problem, och det gör man ju stup i kvarten om man håller på och skriver kod. När ni stöter på problem, kör sidorna genom validatorn, och då kommer validatorn att berätta och ge er tips på vad det var som gick fel. Så när man utvecklar webbsidor, så är validatorn den bästa kompisen man kan ha, jag lovar. I den här kursen så har vi, ni är naturligtvis inte helt luftlandsatta på den här kursen, ni kommer att få hjälp. Ibland så stöter man ju på problem, ibland vet man inte hur man ska lösa saker och ting, ibland vet man inte hur man ska börja och ibland vet man inte hur man ska sluta saker och ting. Och ni är ju absolut inte själva på den här kursen, vi är ju trots allt 4 personer som är med er och hjälper till. Det finns massvis med sätt att snacka med oss och att kontakta oss. Först och främst så har vi handledningstillfällen, eller kurshäng som vi kallar dem, för att har man inget kursrelevant att prata om, så kan man alltid prata om vilka bra Star Trek-avsnitt man har nyligen sett. Det finns även andra tv-serier som man kan följa om man känner för det alltså. Så först och främst så handledningar är bra. Om det är andra frågor man har, så har vi här på Canva-sidan, som du har garanterat hittat till, ett diskussionsforum. Det finns även länkat lite längre upp här. På diskussionsforumet där kan alla ställa frågor och alla kan svara på frågor. Den som ser en fråga kan svara på det. Sen om det råkar vara en lärare eller en student, det spelar absolut ingen roll överhuvudtaget. Men ser ni någon fråga där och vet svaret, så svara på det. Eller så kan det mycket väl vara så att någon av mig eller mina kollegor är toksnabba och hoppar på den bollen och svarar på frågan. Så först och främst kurshängerna, och sen så har vi forumet på Zoom.
Skulle det vara så att det är, vad ska man säga, frågor av högst personlig natur som man kanske inte vill ställa i forumet, då kan man mejla oss också. Men först och främst kurshängarna och i andra hand forumet. Och är det något som är av mer personlig natur så kan man alltid ta det via mejlvägen, såklart. Det finns, hör och häpna, ett schema som hör till den här kursen. I det schemat så kan du se vilka tider som det är kurshäng och så vidare också. En liten annorlunda sak kanske med den här kursen mot många andra kurser som ni har stött på är att vi har väldigt lösa boliner vad det gäller tider och datum i den här kursen, bortsett från när det är kurshängarna då är vi liksom där och då liksom. Utöver det så har vi inga datum som vissa moduler öppnas, inga föreläsningar blir tillgängliga någon viss dag eller någon uppgift kommer inte att bli synlig någon viss datum eller någonting sånt där. Allt sånt där är det faktiskt du som bestämmer över. När kursen börjar så kommer ett par moduler att bli tillgängliga och till de här modulerna så finns det en checkpointuppgift. När du har gjort checkpointuppgiften och fått den godkänd kommer automatiskt nästa del i kursen att öppnas upp, att bli tillgänglig helt enkelt. Den innehåller i sin tur ett par moduler och en checkpointuppgift. Du kollar, lär dig, gör checkpointen, lämnar in och när vi har satt ett G på checkpointen då kommer nästa del att öppnas upp och så vidare. Så du själv bestämmer när delar i kursen öppnas upp, det är inte vi. Kan för övrigt meddela det om det är så att det blir lite stressigt att vi som lärare har inte möjligheten att kunna öppna upp någon nästkommande del i kursen. Det sker helt enkelt automatiskt. Det brukar inte vara några konstigheter, men så har ni hört det i alla fall. Så, nästa grej, litteraturen på den här kursen. Ja, 99,999 snudd på 100% av litteraturen i den här kursen kommer att levereras till dig gratis, så att säga, i form av inspelade föreläsningar. Det finns även en hel internet full av svar som man kan söka och ta reda på svar på frågor som man har. Vi använder inte någon direkt kursbok i den här kursen. Det finns däremot en bok som vi tycker är bra. Ni kan ha den om ni vill som bredvid litteratur. Det är den här Smashing Book nummer 2. Om ni vill kan ni ha den som bredvid litteratur. Annars så är det våra föreläsningsfilmer och resurser på internet framförallt som vi använder oss av i den här kursen. Så vi kommer inte att följa någon bok slaviskt utan det är våra föreläsningsfilmer som vi följer slaviskt istället. Så har ni fått reda på det också. Tänkte dra till med ett gammalt djungelordspråk också. I Photoshop så kan man göra olika lager och man kan flytta de här lagren fram och tillbaka. Man kan positionera lagren så att det ser rätt ut. Det där är en motorväg till att det ska bli strul när man gör saker och ting responsivt i webben. Så för att kunna göra det där, för att kunna placera objekt exakt precis på pixeln där och där, så finns det någonting som heter position absolut som man kan använda sig av. Gör inte det. Det kommer att funka, men så fort ni kommer att titta på webbsidan på en annan upplösning eller så något, göra den responsiv eller någonting, så kommer det att bli ett hiskeligt jobb, för då kommer ni att få börja göra om allting från start igen. Så använd inte position absolut. Vi kommer att gå igenom exempel på när man kan använda position absolut när det är relevant att göra det, så att säga. Men använd inte position absolut. Då har man bara ställt till det för sig i det långa loppet. Så ni har hört det också.
Tänkte bara kort säga att när ni tittar på webbsidor så före ni har läst den här kursen så ser ni en webbsida som är kanske lite vågor här och lite runt där borta och så ligger det någon grej där och så ligger det någon annan grej där. Men det är före den här kursen. Efter den här kursen, så fort ni kommer att titta på en webbsida, jag är ledsen att säga det, när ni ser en webbsida så kommer ni att hitta fyrkanterna. Det finns nämligen inget annat än fyrkanter på webben. Hela internets webbsidor är uppbyggda av fyrkanter. Det finns bara fyrkanter. Beroende på hur mycket man kan inom webbdesign så är det olika, så att säga, lätt att hitta fyrkanterna. Men jag lovar, fyrkanterna är där. Det finns inget annat än fyrkanter. Bilden här bakom, eller här bredvid rättare sagt, om ni kikar på den bilden så har vi lite screenshotar på en drös olika webbsidor. Och det vi kan se där är att allting är fyrkanter. Så när det gäller layout på era sidor, framåt slutet av kursen i alla fall, så tänk på fyrkanterna, för det är bara fyrkanter som finns. En annan grej, ni kommer att få error, stup i kvarten i den här kursen. Jag lovar att det blir massvis med error. Och när det blir error, då vill jag att ni ser så här glada ut. Error är inte någonting som betyder att du har gjort fel för du är dum. Error får man för att någon hjälper dig. Så när du får ett error, bli inte grinig, bli lika glad som bebisen här. Så glad ska man bli när det blir error. Då får ni helt enkelt hjälp av validatorn med att göra saker och ting rätt. Så tänk på den här bebisen och så glada ska ni bli när ni får error. Själv så blir jag kanske inte riktigt så glad, men jag försöker att tänka på bebisen i alla fall. Ett annat bra ordspråk skulle kunna vara: weeks of coding can save you hours of planning. Det vill säga, tänk igenom ordentligt vad du ska göra och sen gör det. Sätt inte igång med tangentbordet och bara gör, utan tänk igenom vad du ska göra och sen gör det. Det kommer att spara dig så mycket tid framåt slutet, jag lovar. Så planera och sen gör, inte tvärtom. Det där var faktiskt allt jag hade för er, för dig. Jag önskar att du får en mycket trevlig tid på den här kursen. Jag, Patrik, Emily och Stefan har kört den här kursen massvis med gånger och den brukar alltid vara uppskattad och den ger en väldigt bra inblick i hur webben funkar och så vidare. Jag heter som sagt Christian och vi ses på kursängarna och lycka till med kursen nu. Ha det gott. Hej då.